Ja, då vill jag bara hälsa Peter Bergling välkommen till Science Fiction-kanalen. Tack så mycket för att du vill komma hit. Tack. Det går bättre om du lossar på en håll i faktiskt. Tyvärr, våra mikrofoner är inte så bra. Hallå. Tack så mycket för att du har kommit hit. Och tack för att jag fick komma på med så kort varsel. Vi är bara glada att ha dig här. Du har ju också precis målat hela våran bokhandel i Göteborg med fantastiska bilder. Hela kanske var ta i, men några väggar i alla fall. Ja, det blev ju väldigt fint i alla fall har jag hört. Jag har inte fått åka dit och titta än, men alla verkar bli jättenöjda. Ja, vi blev väldigt nöjda. Vi hade ju god hjälp också av personalen. Det är många som kan måla utav dem. De fick måla allt det tråkiga som bakgrunder och sånt. Fick jag gå in och göra liksom fint putset på det sen också. Så det var roligt. Ja, men lite ska man väl ha för att man är Sveriges kanske mest kända illustratör. Det tror jag inte. Jag tänkte, var det du som kom på bilderna till Göteborgsbutiken? Ja, både jag och nej. Jenny hade en idé om vad vi skulle göra. Sen när hon sa drake, då tänkte jag ju gå bäst och då min drake, självklart. Så då fick det bli han. Men sen växte det fram lite organiskt för det vad vi skulle göra. Så. Men jag får säga att Jenny var nog masterminden bakom hur det skulle se ut. Du har ju illustrerat massor med saker, verkligen mängder av olika saker. Vilket utav det som du gör tycker du är roligast? Det som jag precis gör just nu tror jag alltid, kanske. Och föra både bilder och text, det är roligt. Så serier, men även Marvel i och med att det är lite illustrerat också. Så. Ja, du har ju gjort ganska mycket framsidor till böcker. Mm-hmm. Och jag tänkte, har du några tankar om just framsidens illustrationer? För att personligen så kan jag ju tycka att det finns mindre bra tecknare som får rita framsidor och så finns det bättre tecknare. Som till exempel den som har gjort sista Harry Potter-boken. Fast den gjorde jag tillsammans med Alvar då. Jag vet, men han är ju också jätteduktig. Alltså, jag älskade alla Harry Potter-framsidor. Jag har till och med hört att Rowling tyckte att det var de bästa framsidorna. Mm. Omslag, det är svårt faktiskt. Illustratörer vet ofta exakt hur de vill göra, så blir förlaget precis hur de vill ha det. Det blir alltid som förlaget vill ha det ändå. Så. Det finns vissa konventioner som man måste hålla sig till. Att man inte får visa någon bakifrån och sånt där. Man ska ha ögonkontakt med läsaren på omslaget. Så. Får man läsa vågen då innan man ritar bilden? Ibland inte. Det kan ju vara lite svårt då att veta hur personerna ser ut när man ska rita dem. Ja, eller de här Permo-böckerna som jag gjort, det är väl 7-8 stycken nu tror jag. Där har jag inte läst en enda bok. Utan det får jag liksom så här, skicka med en bild som funkar bara. Utan det är inte idealiskt alla gånger. Jag vet ryssar som har sett bilderna som har sagt, det här är inte alls som böckerna. Nej, jag har inte läst dem. Så. Men oavsett så kan det ändå bli en bra bild. Ja, det är kanske bättre så till och med, att man inte har några förutsättningar. Nu har ju du skrivit en egen trilogi, böcker. Mm-hmm. Fanns det någon speciell tidpunkt, fanns det någon speciell anledning som gjorde att du ville börja skriva böcker? Jag har alltid velat skriva böcker egentligen, men jag har också känt att jag ville bli tillräckligt bra innan jag försökte släppa någonting, för jag vill inte bli refuserad. Så jag väntade ganska länge tills jag kände att nu har jag liksom nått en nivå där jag känner att jag kan skicka iväg det till någon och få bra respons på det. Det tog i och för sig bra lång tid ändå, men hade jag inte fått ut den så hade jag nog lagt ner skrivandet, kanske. Jag vet inte. Hade du någon speciell idé som en blixt från klar himmel till just den här historien, eller hur kom du på den? Det är lite pinsamt nästan, för jag stod och stekte fiskpinnar när idén kom till mig. Då var idén svärdet i soprummet och handlade inte nästan alls om det här. Ett kapitel är fortfarande identiskt med den idén, men den utvecklades från det ganska bizarra händelseflödet till att bli det som den är nu. Det hade jag mycket hjälp av min redaktör och agent som jag hade då, som hjälpte mig att forma boken till att bli en riktig bok. Hur har du byggt upp den här världen som alltid utspelar sig i? Vad har du gjort för efterforskningar? Hur bestämde du dig för hur världen skulle se ut? Eller så vidare. Det vet jag inte om jag kan svara på. Jag är ju rollspelare i grund, eller på att säga rollspelsdesigner och sånt. Jag har ju illustrerat och kommit på grejer till hundratals
framförallt utomlands då, rollspelsböcker, och har fått gjort så mycket världsskapande, tror jag, gjorde att det ledde till att när jag satte mig ner för att göra det själv på egen hand så fanns allting där. Det var bara att plocka russin ur kakan på något sätt. Tror du att rollspelare kanske har ett försprång när det gäller författare redan från början? Både ja och nej. Alltså Erik Granström är ju kanske det bästa exemplet. Vi jobbade ju ihop för många, många år sedan med sista delen i den här Svavelvinterserien. Så det är ju kul att båda har blivit författare på riktigt nu. Så. Mm. Ja, jag har läst hans böcker också. Jag tycker att de är väldigt bra. Mm. Också en väldigt väl uppbyggd värld. Mm. Har du någon speciell tanke bakom de här böckerna? Något tema eller något budskap som du vill ha fram? Jo, men det finns det absolut. Det är att det finns ingenting som är gott eller ont på riktigt. Ingenting som är svart eller vitt. Utan genom hela serien så tvingas man gissa lite grann vem ska man hålla på. Och det är inte alltid självklart. Och man måste nästan ångra sig och ändra sig under böckernas gång. Och det finns mycket som jag har fått bra feedback på i böckerna. Och nu när vi börjar på nästa serie, för det blir en fortsättning på dem. Då kommer vi ta upp alla de här sakerna som folk verkligen gillade med dem. Speciellt de gillade Malda, som kommer få fortsätta. Gorgo Bester kommer få fortsätta. Men sen plockar man upp de teman som vi tyckte föll bäst ut, helt enkelt. Och det är just det här gott och ont. Och sen undrar jag, skulle du kunna uttala namnen på världen, eller på serien och på alla huvudpersoner? Hur uttalas de? Man får uttala dem precis som man vill, bara man gör det så att det låter bra. Är det så? Ja, alla uttalar på olika sätt, men man får göra det, det är det som är grejen, du får säga det precis hur du vill. Så allting är godkänt? Ja. Vad snällt. Det är inte alltid så lätt när man bara ser det nedskrivet. Nej, men det ska vara så. Men nu har du skrivit väldigt mycket. Har du börjat på nästa serie? Jag har skissat fram alla karaktärerna till det. De finns på Facebook-sidan bland annat, och på min hemsida så finns de upplagda. Jag har inte sagt vad de är till än, så man har fått gissa sig till det. Ja, men då måste vi gå dit allihop. Det är www.bergting.com kan vi gå in på. Ja, perfekt. Men hur blir det med det övriga tecknandet då? Så hinner du med lika mycket på det? Mm. Jo, det gör jag. Jag försöker fokusera och säga nej till liksom, samarbeten och sånt och fokusera mer på mina egna grejer. Så precis just nu i dagarna ska jag börja på Portent 2 till exempel. Så att det blir mer serier och sånt också. Jag tror att många undrar hur man... Det här är nog en väldigt svår fråga, men hur man lyckas som illustratör och konstnär. För det är ju ett ganska svårt område att bli välkänd och bli anställd inom. Ja, nu vet jag inte hur det funkar nu för tiden, men för mig så var det att vara ihärdig. Jag ville jobba åt Target Games som gjorde rollspel på den tiden, Drakar och Månar och sånt. Så jag skickade dem 60 bilder om dagen, eller 50-60 bilder om dagen i en månads tid. Det är en enorm mängd att försöka producera. Och det var någon sorts kreativ explosion när jag var 18 då. Och till slut så sa han stopp, det räcker. Du får jobba åt oss. Men hur det funkar nu, ingen aning. Visa framfötterna bara, tror jag. Så när det, till exempel när du tecknar omslagsbilder, är det så att du blir tillfrågad eller söker man själv de uppdragen? Jag har inte sökt några uppdrag någonsin egentligen, förutom julkalendern som jag faktiskt pitchade på. Mm. Men jag var tillfrågad där, men jag har inte sökt något jobb så har jag inte gjort. Så omslag kommer oftast för att man valt ut någon illustratör redan. Så det gäller alltså i början då att vara riktigt ihärdig och ritas och skicka 60 bilder om dagen. Och sen går det som på spår. Jag tror att alla kan få ett jobb, men jag tror att det är väldigt svårt att ta liksom nästa steg, för man måste visa att man kan alltid leverera. Man ska vara pålitlig. Mm. Det spelar ingen roll om det är bäst om du inte kan leverera. Många konstnärer har ju också sina favoritmaterial. Mm. Har du några speciella pennor som du föredrar när du skissar, när du tuschar, när du färglägger? Ja, just nu har jag den här faktiskt som heter Pentel Brush Pen. Det är en ny favorit som jag inte haft förut. Men annars så spelar inte så stor roll faktiskt. Jag ritar med det mesta. Jag kan använda kriter om det. Så. Men just nu är det den här som gäller. Hur stor betydelse har papper och pennor för hur bra bilderna blir? Pappret har jättestor betydelse. Det ska vara riktigt bra papper. Annars blir det inte bra. Men pennorna är mindre viktiga alltså? Ja, det går alltid att överkomma. Ja, om ingen annan har någon viktig fråga som de vill ställa. Det var en fråga. Jag är lite nyfiken på det här porten. Den utspelar sig, är det samma värld som den Morwell? Ja, okej. Men jag ska inte berätta mer, för om man kan läsa del 3 så kanske man får reda på det.
Okej, en annan fråga som inte kanske har sig med. Du har ett par stycken sådana här små snuttar om ja, hur karaktären och heterologin har övergjort som serie. Jag läste det i bland den här... Utopi. Ja, precis. Just det. Är det någonting som kommer publiceras på något annat sätt? Ja, både ja och nej. Jag vet inte, de är osammanhängande. Alltså, det är ju väldigt episodiska. Det är 8 sidor och sådär. Så att, kanske. Jag vet att mitt amerikanska förlag vill ge ut de bums som jag har sagt. Jag vet inte. Okay. Har det varit några frågor om att ge ut böckerna på engelska? Eller? De kommer på engelska. Ah. Första kommer förhoppningsvis, om jag hinner översätta den redan i år. Annars blir det 2014. För det jobbar jag med en amerikansk redaktör som hjälper mig på travet. Så. Spännande. Någon annan som vill fråga någonting? Du ställde redan min fråga förut. Ja, då vill jag bara säga tack så mycket. Ja. Och då kan vi börja med signeringen. Yes.